Oj, vad är det här? En tävlingsbil från Skoda-fabriken? Nej, det är bara Lars-Göran Frid som kommer i sin 110R 75. Eftersom den används för regularity-rally där det gäller att hålla en snitthastighet är trimningen modest. Extraktorrör och effektljuddämpare räcker. Men den har exakt samma stolar som fabriksbilarna, dessutom trippmätare och kartfack. Snart är det tävlingsdags igen. Det blir 5:e starten i Midnattssolsrallyt för Lars-Göran Frid. Blahna s hlávkou se výborně umístují v 6. a 9. rychlostní zkoušce. Zapadlo s Motalem v 7. a 8., kde je i Quasar mezi prvními 20. A v 11. rychlostce je dokonce zapadlo 9., Blahna 15., Quasar 18. To už začínají novináři schánět informace jak o posádkách, tak o Škodovkách.